upp med fötterna. Jävlar, far. Jag vill inte tappa balansen. Ta lite vatten. Pucksnack.com drar vidare på Elite Hockey Camp Sweden i Oskarshamn. Nästa möte är med fyscoachen Camilo Amor Rodriguez. Hur är läget? Det är bra. Jag är lite trött idag nu. Mycket värme. Kört 3 pass. Ja, du har verkligen tur med vädret idag, får man säga. Ja, det är tur att det är varit soligt i alla fall, så det inte regnat som det har gjort tidigare i veckan. Eller förra veckan. Då. Vem är Camilo? Ja, Camilo började med kampsporter när han var 13-14 år och kört sedan dess varierande med kampsporter. Det har varit allt ifrån karate, taekwondo, thaiboxning, brasiliansk jiu-jitsu. Var MMA-instruktör i en klubb i Jönköping ett tag. Nu instruerar jag bara privat. Mm. Hur kommer det sig att du kom med på Elite Hockey Camp? Jag känner ju han som satt igång det här och jag har hjälpt honom med HC Dalen tidigare och med HV71 juniorer. Så när han frågade mig om jag kunde ställa upp på det här och tyckte jag det låter kul, så varför inte? På vilket sätt utnyttjar du din kunskap att utbilda hockeyspelarna när det gäller fysik? Jag försöker ta med mig så mycket som möjligt av kampsporten men omvandla det till något som kan och nyttigt för dem, och det är ju just det med balans. Det är klart, det är ju, man står inte på is här, men samtidigt så de lär sig att förflytta tyngdpunkten, vilket jag tycker är jätteviktigt. Och det visar ju att det ger resultat för både HC Dalen och HV71-killarna. Mm. Och så försöker jag göra roligt med, så det ska inte vara liksom bara köra så att de tycker det är tråkigt, utan de ska vilja vara här också. Ja, de fick verkligen slita idag. Kan du berätta lite grann om det fyspasset precis så? Ja, idag var det mycket mage. Det var mycket med främre del av bollen och jag ville ju tröttna ut magen på dem. Så det var mycket med sit-ups och höga sparkar, knä som skulle upp just vad man ska spänna. Mm. Och samtidigt så kör jag mycket där, stå på ett ben för balansen och luta sig fram och tillbaka och sidorna för att bryta lite av det med balansen och lära sig tyngdpunkten för att flytta fram och tillbaka. Elite Hockey Camp, det här är ju premiäråret för campen. Vad kan du säga om den så här långt? Ja, det har varit bra. Det är som allt som är första året, så är det mycket som man måste ju kanske rätta till. Och det är inga stora grejer, utan det är just det med grupperna. Att det är svårt att få ihop en korrekt grupp från början, för man har inte så mycket kunskap om killarna. Mm. Kanske om till nästa gång, om man kan få ihop dem lite tidigare så man inte byter mitt i. Så tror jag det blir bättre för grabbarna själva. Mm. Vad händer härnäst? Ja, vi får väl se om han har nästa år också, om man frågar mig. Mm. Så se om jag då är tillgänglig igen då. Ja.
givetvis hjälper honom om jag kan då. Kanon. Tack så mycket och lycka till de nästkommande dagarna här nu. Tack.